Jävla jobbigt med de här vågorna som låter hela dagen. Hör ni inte som de låter? Man kan inte sova på badstranden. Kan man inte stänga av vågorna? Va? Och sen sand mellan tårna. Det är det jobbigaste som finns. Det är varmt och jävligt. Ja, så då är det. Det låter som man är färdig. Ja, då har vi varit ute och powerwalkat och varit jätteduktiga. Vi har en liten bit kvar och vi har säkert gått i en och en halv timme. Vi har ätit en fantastisk fin frukost och vår mamma har köpt en ny fågel. Konstigt, eller? Papegoja. En papegoja, en grön papegoja har hon köpt. Vi får se när vi kommer hem. Vi vet inte hur vi ska få igenom den i tullen bara. Men vi får sätta munkabel på en sån till skriv på. Vi kan inte ha den på stan. Thank you.